första skybussen i Chapter 5 och jag kör med Viggan och vi har så sjukt roligt. Så kolla färdigt på hela videon. Tumme upp, prenumerera på din klockan. Det är typ 70% som inte prenumererar. Det är gratis. Klicka på prenumerera och använd gärna Kevster under Sport Creator så kör vi rakt in i videon nu. All right allihopa, Skybase dags, Chapter 5. Första skybasen, vi måste landa, döda massa, fixa loot, fixa någonting så vi inte tar fall damage. Och sen så ska vi bygga skybase, så jag är med Viggan. Viggan, hur mår vi? Vi mår bra. Landa här, nu står vapen. Vi får 150 pers, 150 mats när vi dödar någon. Döda en, döda två. Döda de bossen, va? Ja. Det där var fan den snabbaste boss-wipen någonsin. Var det fler här eller? Vi måste ha loot. På mig! Den här gör jätteont. Okej, lyssna nu. Nu ska vi hitta ner här. Vänta lite, hur fan hittar vi ner här? Jag fick lite guld så vi kan fixa. Vi borde ha sniper med silencer. Nu har jag inga pengar till mer. Jo, då har jag fan visst. Nej, nothing off bars. Okej. Tänk på att det var folk här. De är jämte mig. Här, kom hit. Viggan. Hur fan kommer de? De är två här, kom. De är inte bra. Crackar. Oh, 16, kör. En död. Dör du en annan eller? Nej, den vill inte bygga, jag har inga skott. Döda han, jag hade inga skott. Den laddar hur sakta som helst den här super shotgunnen. Nice jobbat. Fan, vi har shittat dem först. Ja. Ska se. Skjuta han under där. Ett open dock. Nice. Han död, snyggt. Fan vad den här laddar segt. Fan, han springer iväg. Shoot, revit. Han är ett HP. Död. Nice jobbat. Vad fan han är på mig? Nej, jävla bullet drop är så jävla bajsigt. Kan du... Alltså, vem fan är det som håller på? Kan du skjuta sönder den väggen? Knockad här, kom hit nu. Nej, jag blir med knockad. Ja, men alltså, vad fan? Är detta? Ja, ej. Jag ligger safe, Viggan. Spring bara tillbaka på bron. Nej. Nej. Infort. Ta det bäret. Synd. Bär. Alltså, det landar ju sket många här ju. Är det här nya stället, eller? Dödar du alla. Varför landar alla här ens? Nu är vi själv ens. Nej. Fan. Hur fan gjorde de det? Det hade varit det bästa. Fan, man hade sparat med. Skybase så. Ja, men alltså, det var någon på TikTok som hoppade så här. Och byggde och sen hoppar upp och sen hoppar han ut och sen byggde han vägg och sen fortsatte. Så här gjorde han. Så här. Kolla. Nej. Åh! Ja, jag vet. Det där jag gör. Det där är för risky. Varför ska man göra så? Man sparar mats. Nej, du kommer lika högt upp på detta ju. Jag kommer hoppa ner, plocka upp matsen här nu. Var? Här hos mig så kommer jag hoppa ner. Var är du ändå? Är uppe nu. Oj! Nej! Förlåt. Funkar det? Nej, de funkar inte så vi kommer dö om vi har dem. Men vi kan resa varandra, vi kommer överleva hur länge som helst. Sorry alltså. Fan också. Ta mats här så kommer jag hoppa ner. Sorry. Ja. Jag har bandage. Jag skulle ha haft medkittet med. Jag kommer dö längst uppe, du kommer få resa mig här uppe. Ja, jag ska se om jag hittar HP till ens. Fan också. Fast det märker till här nere, Simon. Ja, vi la. Ja, här. Jag har ett nu i alla fall. Jag kommer. Jag tror jag fuckade nu alltså. Nej, jag hinner inte. Du får bygga med min mats då. Jag failade allting. Alltså, så jävla dålig är jag. Alltså på riktigt så råkar men varför byggde du den här konstiga? Du hade ju byggt en sån här grej, du vet. Fattar du? Du hade byggt golv, så jag drog ju edit på det, du vet. Men du drog inte bara en edit, du drog säkert båda två. En.
Men det var på fel, alltså den sidan. Men snälla. Sen ska man inte bygga så här så det syns så mycket heller va? Man ska man ska bygga väggar. Jag hinner inte ens in, alltså fan också. Jag gillar inte movementen och jag har inte ens märkt att komma in, alltså vad ska jag göra vägen? Nej, men testa, kör bygg lite då. Men jag har 200 match kvar. Okej. Ska jag hoppa och skjuta någon i facet? Skjut på dem. De ser inte det, bara döda dem. Jag är död. Du jävla shitbad. Ready. All right. Nu kör vi då, vi ska se. Vad ser du då? Folk i luften, ser du inte luften? Det är bottar i så fall. Den nya... Det går inte att träffa med nya vapen. Nej, jag vet. Jag vet inte vad det är, alltså. Jag blir så jävla förbannad. Nya bullet drop är skit. Döda. Träffad. Träffad. Det är shit då. Okej. Vi måste ha något annat att hoppa ner med. Medkit. Vi köper medkits här också. Vi har medkits så vi kan vara i zonen. En sniper. Där har vi en sån. Ja. Nej, precis. Kan vi inte ta den här som man kan se i nästa zon? Nu har vi bra zon. Nu har vi bra zon. Var det högsta berget, Viggen? Ja, vi långt. Men här jag är nu. Är det det högsta? Vi kommer börja bygga här nu. Alltså, vi borde typ sitta här och vänta. Hoppas på att folk bara låter det vara och sen bygga sen. Hoppas på att nästa zon blir annat, liksom. Kom igen, Viggen. Kom igen. Nej, jag blir stressad. Jag dräglar till och med. Okej. Dra sprint. Okej, nu får du skydda dig. Kom igen, Viggen. Stressa inte mig, Kevin. Kom igen, Viggen! Nej. Kom igen, kör! Ja, men stressa inte mig, Kevin. Jag blir rädd. Kom igen, skydda dig! Jag är rädd. Skydda dig! Hur ska du överleva då? Va? Hur ska du överleva? Tror du vi tar det, Kevin, eller? Och det är en som har 3 stycken medaljonger, Viggen. Alltså, vet du hur mycket HP han har, eller? Hur vet man det? För att zonen är jätteliten. Eller? För nu gick det ännu mer sönder, men de försöker. Nej! Nej! Viggen. Ja? Jag får en... Har du något? Här! Fort! Nej! Jo, kom igen! Nej! Ta den! Nej! Fort! Nej! Kom igen! Nej! Jo, nu! Kör! Jo, men ta den där först! High five! Nej! Vad har du? Du kan landa i vattnet. Det är lugnt. Gälls det som ska. Fan! Ja, det är en video i alla fall. YouTube, fan vilka jävla fegisar. Hej! Här på mig. Aj, jag har ju ramperna. Jag behöver hjälp, Kevin, för jag har fuckat med ramp. Kör! Jag har ju fuckat med ramperna. Det är vi mot en duo. Jag ska springa upp och ta Skybase här. Kom Viggen, du kan hålla dem så kommer jag pusha upp och köra Skybase. Helvete vad du bygger. De är bra alltså. Han är träffad 40. Nej. Han kommer dö i zonen. Han är crackad. Kevin, du vinner detta. Han dör i zonen. Hur fan Skjut ner han. Jag kan inte. Han dog i zonen. Han trillar ner. Det är du mot den då. Det är jag mot en, okej. Kevin, du måste vinna detta, det är Skybase win. Ta den andra A, så glas honom. Han är rädd, alltså, han har jättemånga sådana. Han är rädd. Vad har han för något? Han är rädd. Åh, kom igen! Du ska ju på han nu när han har 91 ju. Nej, jag ska ha Skybase. Varför laddar jag alltid? Jag har ju fan 3 skott. Jag laddar mig alltid. Han har panik. Ta bilen. Han tar bilen. Jag har inga skott. Han dör direkt. Jag har inga skott nu. Nu måste jag ta det. Han kom in i zonen.
stryka en kejl när de med delchongerna. Jag har inga skott nu. Jag ska... Och han är zonen, han har panik nu, han har panik! Va? Skjut han med aren! Jag har ingen AR. Du hade ju fan... Jag har inga skott i aren, jag har 16. Ja, panik. Nej, jag har inget bra vapen för det här. Skit i sniper. Ska jag hoppa på nu? Så inte han blir healad med det jag. Han healar ändå. Nej, det sköt inte! Jävla lagg. Han har inte, han måste ladda sin sånt. Jag dör. Nej. Jag dör. Jag vågar du grappla? Ja. Oh, i vattnet, ja! Nej! Han har 28 HP, 64 sköld dock. Där är han. Där. Han hade en knockad. Död. Bosseboy alltså. Bosseboy och Leon God alltså. Du måste... Ja, du måste nog bygga in vanligt, annars dör vi nog. Så får du bygga så här sen, för vi har bara ett kit vasen. Bygg in vanligt alltså, det är inte värt att fucka matchen nu. Det här är jättejobbigt. Det här är jättejobbigt att gå på nu när jag kör så här, det tar evigheter. Ja, ja, men det är ju så zonen är. Ja, men jag fattar vad du tänker. Du har ett medkit till mig eller? Ja, ett ja, men nej, jag har trillat ner. Jag är död. Det, alltså, du kan inte bygga zigzag. Det går inte att bygga zigzag. Nej, alltså. Men jag vet, jag spelar med en som inte ens vet hur man går zigzag. Röv! Hur ska vi komma upp dit nu då? Ja, vi får ju springa igen. Ja, men GG, hur ska vi hinna det med dina zigzag-grejer? Nej, jag hinner aldrig upp här. Det är hur långt springa som helst. Du byggde ju inte på toppen. Nej, men du är inte långt i början. Det finns en launchpad på toppen. Är det värt att... Jag får typ chans att ta launchpadden för att jag dör annars. Jag dog igen. Alltså vad gör du i spelet? Jag är död. Det är bara stänga av och starta om. Åh. Ja, den här launchpadden hade funkat dock. Jävlar vad högt upp jag flyger. Alltså vi hade kunnat ta den och flyga upp men nu dör jag så nu är det bara över. Ja, kolla här. Kolla på mig. Ja, jag vet hur högt upp det är. Ja, men kolla, jag kan ladda får. Ser du? Ja, men jag är död ändå så det spelar ingen roll. Hade vi byggt hela skit, jag hade kunnat gå ner och farma och ta den. Okej, vi kommer landa. Lyssna. Vi ska hitta sådana bollar, för då flög man så långt. Vi hoppar till nästa match, jävla gris. Och sen så bygger vi, och sen går vi ner i formen. Nej! Bygg in så jag kan flyga upp och landa där och droppa mats. Bygg en vanlig, alltså bygg vanligt golv nu. Du sluta bygga sådär då! Men Kevin! Kan du vara tyst? Det var ju det jag sa till dig, du ska inte bygga dina idiot zigzag grejer. Men Kevin, alltså kan du sluta tjata? Jag slänger ner dig. Idiot. Nu måste vi springa. Folk ser ju detta från hela banan. Men ja, men vi hade inte hunnit. Vad du inte förstår? Vi kan inte bygga så nu. Vi dör, Viggan. Det spelar ingen roll om de ser. Vi... Det här måste vi... Det här är nog sista försöket, alltså. Så nu måste vi komma. 12 sekunder. Om du kollar bak nu så ser ju alla det vi har byggt. Ja, men det spelar ingen roll. Vi hade inte hunnit hit. Vad du dött? Du, alltså du kommer behöva bygga vanligt nu med. Men du behöver bygga vanligt nu med för att vi hinner inte in. När stormen nuddar så kommer jag bygga golv och springa in. Men, alltså du tror zonen dödar en på direkt också. Du tror bam, nu dödar zonen. Du vet, du slött zonen rör sig där. Det är 1:20 innan den rör. Jag hoppar ner nu. Men, Kevin! Vad riktigt! Vad fan gör du? Alltså, vad fan, Kevin? Varför säger du att du hoppar ner? Alltså, vad håller du på med, Viggan? Alltså, men Kevin, varför går du... Alltså, oj, Vigga. Vad man ser den. Alla ser detta, jag kollar bara. Alltså, Vigga, varför hoppar du ner? Du är så jävla dum i huvudet, alltså. Kan du hoppa ner och ta mig? Nej, det kan jag inte. Jag såg in med en jävla fula, jävla sketbyggnad nu. Alltså, nej, Viggan... Content. Nej, det är det verkligen inte. Det här är mer sådana bomber. Hur mycket mats har du? Du måste ha fullt av allt. Nej, nej, ja, nej. Alltså, Viggan, du fuckade totalt. Men vad hoppade du? Vad gick du fram? Du kan väl lugna dig och sluta vara så stressad in. Du tror att zonen rör sig på 1:20. Men alltså, alltså, på riktigt, jag hoppar ner och så hoppar du också ner.
Så nu vill jag köra Skybase själv, vilken jävla idiot. Jag hoppar ner, så hoppar ner och dör. Ja, du kommer trilla ner där, jag får bara se dig jättetydligt. Nu skjuter de ner. Nej. Jag skjuter inte ner alls. Har du överleva? Nej, jag har ingenting att överleva, men det hade du på dig. Du hade du på dig det som jag behöver. Du sa att du hade 700 i puls. Ja, men jag har ju använt dem för att komma. Jag har ingenting att hoppa ner med. Jag har ingenting att hoppa ner med. Du har med att förklara detta, tror jag. Då. Jag hatar ju inte det, alltså. Nu måste jag springa då, jag har inte men med. Men vad så... gör du så för? Men zonen rör sig. Men lyssna här, Kevin. Lyssna på mig. Börja bygg vanligt, för det här ser man jättetydligt. Det var där nere. Lyssna på mig nu, Kevin. Akta ju! Ta väck den med, för det syns. Zonen går inte snabbt. Du hinner göra detta lika snabbt som zonen går. Nej, det gör jag inte. Kevin, du... Alltså, du är så jävla trög. Det här kommer aldrig gå. Så det här behöver du inte göra. Jag har inte play-edit ha på. Play-edit, jag har inte det aktiverat. Nej, då förstår jag varför man inte kan göra så här. Du tror zonen rör sig som en jävla ballong. Jag kommer behöva bygga golv så att jävla kört jävla. Ja, för att du inte har pre-edit igång. Vad fan är det kolla här. Grejen här? Ja, men du har ett medkit med. Fan vad du kört där. Du vet att detta syns alltså. Det syns jättemycket. Jag vet exakt hur mycket det syns. Alltså jag kommer inte ens komma in i zonen nu. Jag hinner inte ens in, Viggan. Varför hinner du inte in? Jo, jag hinner in precis kanske. Om vi har tur. Youtube, då? Alltså, Viggan alltså. Varför då? Varför kommer du inte in? Kan du förklara för mig, varför hoppar du ner? För du puttade mig med ditt huvud ner. Varför hoppar du ner, Viggan? Du puttade, nej, vi kan inte så. Jävla idiot, jag har 300 mats kvar nu, du har alla våra mats. Du, Youtube, alltså jag han är idiot. Jag hade bara 300 mats kvar. Hur ska jag vinna det här när Viggan trillar ner med alla våra mats och det jag behöver för att överleva? Jag får typ landa på den zipline eller något. Alltså Viggan, på riktigt, Youtube, alltså Skybase är svårt nog och så kommer Viggan hoppa ner och dör istället. Ja, den är sjuk. Åh, oh, wow, så det är GG. Så! Det är GG. Vad ska du ta dig? Finns det vatten här? Vänta, där kan jag inte landa, då dör jag ju. Ska vi börja om nu igen då? Nej, vänta lite, jag ska försöka, vänta. Jag kanske kan hoppa ner på den här ziplinen. Kan du inte farma och sen så bygga upp igen då? Jo, kanske. Jag kanske kan landa på den här ziplinen. Tror jag lyckas det eller? Youtube, tror ni jag lyckas landa? Du har ju vatten. Varför ja, landar du ja, vattnet? Men vattnet dör jag av, tror jag. Nej, det är ju djupt. Okej, vänta, jag ska snipa någon först. Oj, vilket bra snipe. Du får ner och forma igen och så får du bygga upp igen. Alltså Youtube, Viggan är för jävla rolig alltså, men... Okay. Hej! Om du hoppar... Nej! Tyst! Håll käften! Har du sett den förr eller? Där har du såna! Höger! Bakom dig! Där har du såna! Där, boppisa! Va? Varför är det så många boppisa? Oh! Oj! Du måste bygga upp nu Skybase igen. Ta en bil och bygg upp. Ska jag plocka dina mats? Ja, det kan du göra. Så kan du bygga upp till det. Jag hade ju medkits med, va? Eller hade jag det? Nej, tror jag inte. Men du har mats. Jag har du mer boppisa. Varför är det så mycket boppisa? Det här är jättemycket poppisar här, ser du? Jag ser alla poppisar, jävla kött. Här ligger du. Har de skjutit ner den? Kolla upp. De har skjutit ner den. Jag vet inte. Okej, okay, bygg upp här igen då med mina mats. Nej, jag måste köra in. Helvete vad det grejer. Jag hade inte mycket mats, ser du själv. Nej, jo, jag inte tar den. Just det har ändrat. Åh. Ska du börja bygga upp igen sen när du är inne eller? Jag vet inte, den tar två nu, den tar fem nu. Nu är det över! Den tar fem nu! Oj, den tar fem nu ja. Hej då, vi får börja om igen nu då. Sista försöket får vi. Nej, det är fan inget HP i det där! Det landar en. Landar den här nu? En bot. Nej, nice. Jag fick illa. Det är så jävla dum i huvudet alltså. Hinner du komma till mig? Ja, jag får ju försöka, jag vet inte. Jag hoppar nu här.
Åh, jag är så jävla grym. Alltså jag är den bästa i hela världen. Jag lever. Jag är så jävla grym! Fy fan vad jag är grym. Alltså ni vet ingen som är grymmare än mig. Vad gjorde du? Fy fan vad jag är grym. Helt sjukt vad jag är grym. Ska vi testa att bygga upp här igen eller? Oh my god! Hur fan kommer jag ut, Simon? Oh my god. De pushar mig här. Ja. Kolla vad det här är, jag ska lösa det. Okej, okay, 5 pers kvar. Så ska vi testa en gång till? Nej, nej. Vi spelar in något annat sen. Okay. Kolla nu när jag vinner allihopa. Vi har försökt skybase, det går inte. Folk skjuter ner, men vi har haft jävligt kul. Han har det bästa vapnet. Nej. All right, YouTube. Det där får vara det sista med Skybase. Vi har haft jävligt kul dock, men det är jävligt svårt med så här hög skillbase. Gilla videon för mer Skybase. Kommentera något kul om du tyckte det var roligt allihopa.